Nej men goddagens. Idag har jag ett viktigt meddelande till er. Vad säger du, kompis? Look at my horse is amazing. Nej, jag skämtar bara. Det är så här att vi har faktiskt ett viktigt meddelande till er. En viktig grej. En häftig grej. Men det är så här att den här killen, han vann en tävling på Facebook som gjorde att han var tvungen att åka till Stockholm och spela Destiny 2 med JLC, och de flesta utav er vet antagligen vilka det är. Han bjöd med Emil, hans kompis, men han fick tyvärr inte ledigt. Och det är ju så här att jag är ju en god vän, så han bad mig hänga med. Det är klart jag ska. Så det är så här att imorgon så åker jag, Jesper, till Stockholm och spelar Destiny 2 med JLC. Vi båda kommer vlogga, så gå in på The Jeepsons kanal, a.k.a. Jesper som han faktiskt heter, och prenumerera på han så ni får se hur hans, kan man säga, sida utav allt var. Gå in på han, följ han nu så ni inte missar någonting häftigt. Nej, det var allt. Så hoppas ni har en lika bra dag som vi har, och så får du ha det kanonbra, och så ses vi i den kommande vloggen antar jag. Och ja, nej. Ska vi mata den igen? Vi matar den igen. Nej, närmare. Åh, herregud. Peace out.